Men ljudet hackar... ett svärd. What? Okej. Okay. Den jävla grejerna. Jag har hack från spelet, men det är något som har varit en uppdatering till Retroachievements emulatorn och sen tycker jag det har börjat hacka. Det får ju aldrig bara funka. Du känner igen det kan. Let's go. Vad fan? Ja, nu har de då ja. Jag springer snabbare bara. Okay. Hur är läget annars? Ah, var nästan svårt. Nej. Hur är det annars Frenom? Är det bra? Jag gjorde det här till mod. Det kan vara roligt. Eller något. Du är betrodd... betrodd gubbe! Fan, de är överallt. De här kastar pilar och grejer. Upp. Bats from hell. Det var någonstans här borta jag inte kunde hoppa för jag hade inte mina lightning boots. Jag tog upp den där. Läget under kontroll, det är då, men... Jaha. Ja, det tycker jag. Ja, det är helvete. Det tar aldrig slut ibland när jag är dynga. Hoppa ner med det. Jag har inte det heller. Fuck it.
Vi har som sagt klarat oss två i tre. Förvånansvärt bra här med grabben som varit dålig här någon. Men herregud vad det slarvas nu då. Ja, tar aldrig slut. Här har vi varit, ja. Alla hinner vara friska under juli, sen drar det igång, ja. Fan, var det någonstans man kunde... Kan det varit här, tror jag. Har du lirat detta? Lirat detta liret? Det var här, ja. Men vad? Ska det gå och hoppa där och vänta? Suck my... Ja, det går ju fan inte. Det kan jag ju glömma. Men jag har fan en fäde här nu då, eller? Mitt as! Gud. De här liksom, det är... Bats from hell. Jag kan ju aldrig hoppa dit. Det finns inte en Janne, alltså. Eller försvann? Vad fan? Jaha, kanske försvann förut när jag coolade. Nej, det har jag inte. Kanske bara 10 minuter som max, men det var... Ja. Jag lirar rätt mycket så. Liten grann. Den här jävla fladdmusen är on my nerves, alltså. Det är rätt kul, men det är som sagt, det är rätt lurigt. Ah, vi prövar det en gång till. Nej. Det går inte att hoppa där. Nu vet du det. Jag är här. Fanns det någon mer uppgång här? Nej, jag vet inte. Försvinn. Försvinn, bat. Nej, här är det inte alls. Om man blir... Jag blir confused i sådana här spel, men det håller till. Har varit där. Vet du, sånt jag aldrig kommer ihåg. Har varit i det rummet. Man nästan sitter i en sittning om man ska komma ihåg sånt. Det lär jag inte göra. Is his mouth fine box for your bumps? Men det håller jag. Vi tar över garanterat vart. Ja, det har vart. Nu börjar jag hitta dyka grejerna och det. Ja. Vi går ner. Det var ju där inne jag var, för fan. Ja, det kan ju inte vara allt här, eller? Får ju fan gå upp igen, du fattar ju. Och här var det. Är jag dum på riktigt, eller? Ja, det är jag fan med. Jag är ju dum på riktigt. Och det var den. Ja. Det är ingen idé. Där inne var käringen där. Nej, då är vi fan färdiga. Tung. Där var ingen idé.
Då undrar jag liksom vad ska härnäst, för det är dumt. Åh, jag har inga nycklar. Okej, behöver inte ha heller. Ja. Man får kolla där varje rum. Ska det slås och grejas och hålla på. Då går man bort tre rutor så kommer man tillbaka. Fan, har jag slott här så gör man om det igen. Här känns ju märkligt att det inte är någonting. Men jag har klarat detta som grabb. Antagligen med Bergsvalas hjälp, eller Nintendo-klubben då, men... Det här har klarat, tänkte jag, men jag ville spela det igen. Jävla skit. Ja, fan, vad ska jag då? Här kommer han då. Oj. Försvinn. Man hoppar över båda. Kan man. Man kan ju göra något annat. Please go down, please go down. Bra. Och så de respawnar så snabbare än alla brallar. De här. Thank you. Kunde man inte slå upp vissa kassor? Ja. Ja, det är möjligt. Eller så är det nycklar. Men jag har varit vid det där. Frågan är vad fan jag ska nu, vet du. Hertz. Och... Nej, jag vill testa att slå där. Jag får mig att man kan hitta en stege någonstans. Men jag behöver få komma upp i något ställe där i början. Och... Nu har jag så här dyka i dräkten där. Då kan jag åka... Ja, just det. Men nej, vad fan, det var inne där, va? Ah, tog jag vattenfallen i regnbock. Fantastiskt. Fantastiskt. Upp. Den går två igen. Ah! Nej. Och warpzonen till det då. Det där, eller vad var det? Man är, tror jag. Jag tror inte de här spelen är så stora egentligen, bara att man blir så förvirrad av att allt ser typ fan likadant ut. Va? Off, det är ändå. Det är ändå. Den var ju helt idiot. Ja. Du går alltid fel håll också, det är en tix jag. Det ska man tydligen göra. Där har vi den. Jag tror vi ska hit. Det är ju slippery as fuck. För man kan hitta en jävla våk här någonstans. Kan man springa här nu bara eller? Ja, det kunde man. Pingviner och skit.
På ljuset jag vill ha det, va? Go. Ska vi se. Ah. Coolt. Ah. Ah, skojar du, eller? Det här såg jag faktiskt för ett tag sedan. Det är inga bomber ändå, så det kan jag lägga ner. Där kan man spränga, så får man extra life. Det var nästan värre simgrej på det här än på Mario Bros, känns det. Råka ner här. Herregud. Det här har jag inte ett minne av. Ah! Jaha. Nu får vi börja. Här var den ju! Det där var lite sjukt. Unlocked shrinking steps. Eller så du? Shrinking steps. Börjar vi med. Jajamän. Progress. Progress as hell. No. Det är gott, man gör lite progress och känner man, ja, det var ju streamen värt idag, eller vad? Det är ju värt ändå, men det är inte kul om man står och stampar på samma ställe en hel stream. Blir jag lite frustrerad, eller vad? Nej. Måste lära fan gå och slå hål här, eller? Nej. Glasista? Att. Vad är galvet? Nej. Kanske i Tokyo? Nej. Och sen då? Vad gör jag så då, eller? Har du kommit? Ah! Och inga nycklar! Jag har inga nycklar! Ja, du vet var den finns i alla fall. Jag får lämna den så länge tyvärr. Stackar jag. Nej. Stoppigt. Reformnycklar. Tools. Livings ut. Början till vänster är... Ja, stacka. Poor dude. Ja. Alltså det... Ska vi se. Jag får nästan stå här då. Ah, ja, poor dude. Det gick fort. Köpa en lotter då. Någon jävel har loggat taket. Det var en snabb hantverkare. Alla varit med om här. Ja. Kan man gå ner eller dör man? Vad menar du? Ner i hölet. Är det vatten där så blir det ju simbana. Nu kunde jag gå upp här med stegen. Måste jag ta fram stegen här eller kan man? Ja, det måste jag fan göra. Vad händer? Hur får jag bort det här nu? Så, tack. Tror du hade låst hela spelet. Jaha, där tror man dör. Jag menar där, ja. Det antar jag. Det är känslan att man gör. I och med att det är såna typ Mario-rör.
annars. Så här nere tror jag man coolar. Där kan man åka upp. Man heter. Och det är så lätt att träffa med. Oh. Man dör där. Nu jag gjorde så för att visa det att man dör. Vad meningen alla gånger hela dagen. Eller inte. Lite drygt, man förlorar nycklarna och man dör. Illa inte. In. Ja, då vet vi det. Man måste ju... Ja. Man måste ju testa. The Keymaster. I'm the Keymaster. Här var till hål. Kommer någon annanstans då? Annars är det rätt nice. Det är ju inte riktigt peka och klicka, men det är någon blandning där. Vad nu fan det heter. Om det ens heter något speciellt. Nej, det får ni göra. Ja, just det. I'm the gatekeeper. Är han en Ghostbusters eller? Eller heter han något annat? Kan du någon säga något? This is Annie, help me, Mikey, I'll be killed. Ja, vi har inte mycket till hints där. Ja, men det kan jag rekommendera. Om man får lägga några minuter. Man inte glömma att simma heller. Man kan inte röra den eller? Verkar vara så. Nej, skit i den då. Får man skulle ner i början där. Kanske lika bra. Alla, kolla! Oj, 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 oj. In. Nu blir jag förvirrad igen. Vad är det här? Ah! Jumping shoes for you. I don't need them. Thank you very much. Nu kan du hoppa till det jävla stället jag var innan, antar jag. Tackar dig genom en... Fan vad elakt. Det är ingen risk. Nej, vi tror inte på det. Okej. Uppåt och så drar vi vidare här. Hemmet. Kräftor och humrar och... Ah! Jag kör vidare så fort jag ser något. Får börja med det eller vad? Det där känns ju... Nej, det var nog bara en luring. Får vi anta. Here I am. Åh, där. Ah! Luring hela jävla stället. It's a maze. It's a maze. Hopp! Ja. Jag är färdig här nu, kan det vara sån tur för det... Är det den här från Påskön eller? Eller vad heter de? Någon statyn där, den stenen där. Det ser nästan ut så. Kan du försvinna, Blackfish? Här har vi grejer.
Säk, 8 nycklar, fine. Det är en ledtråd. Be careful, some doors appears by explosion. Man spränger fram dörrar då alltså. Nej. Okej. Ska vi nog, då drar vi tillbaka. Ja, där nere var han. Det var ju där. Olio! Var det rummet? Var jag kom från, va? Ja, då var det. Tog jag här, gjorde jag säkert. Vi gör det igen. Ja. Åh, just det. Vart tryckte man? Färdiga. Det var två unga till att rädda då, i och med att det, man får en ny jävel. Man får en ny lifebar varje gång man räddar en kid. Det känns att det blir fint och jämnt där om det är två till. Down. Den så vart. Ruppidu. Att jag har sett åtminstone ett ställe där man kan gå upp med stegen. Kan jag hoppa på ett ställe med de här skorna? Anta jag! Don't be... Nu är du inte snäll. Be gone. Pest. Och hur fan kom jag dit? Det var över bron hela skiten där. Ja, vi ska gå hit någonstans på den här jävla kartan. Var det ju... Scooters. Var det... Så man kunde hoppa och klättra. Nej, nu orkar jag inte vänta. Något är här. Ja, vi får nu börja utesluta igen. Nej, det var här man fick. Ja, just det. Går inte här. Därför, nej. It's fun to play the Goonies too. Kan vi lägga ner den? Det är fan precis. Den måste snö. Åh, den snek luggen där. Men vad fan. Är du snart färdigt igen här, va? Ja. Var det någonstans här då? Be gone. Den förbannade batsen gör mig galen.
känns ju märkligt. Jo. Jo. Kolla med mig. Länge visst man kan döna här inne då. Jo. Hammer of Justice. Nope. Och samma rum för fan. Det var inte där då. Skulle ju vilja hitta det hålet i taket alltså igen nu när jag stegar. Asshole. In. Vad är det här? Vad händer? Ja, just det. Det är oss. Eller inte. Thank you! Implosion! Nice! First Bitsgiver. Much appreciated. Ah, thank you. Lurk on, dude. Yeah, it's your day off. Post days. And I don't know where I should go. Well. Thanks for the bits again. The first bit giver is implosion. I'm never gonna forget that, dude. Hell am I now? Awesome, dude. Hey. Could we? Get lost. Number uno. It's giving dude is implosion. Ah, Frennan. Tack ja. Jag vet. Fyrklöver eller vad är det? Treklöver. Thank you, Frenna. Thank you, Frenna. Yeah, you fill up the cup. It's too much, man. I need to drink some. Oh. I need to empty it, I think. Men tack så jättemycket för denna. Vad roligt. Du är nummer, ah, nu är du nummer ett. Att, nummer två någonsin. Kommer aldrig heller glömma.
Är de första man riktigt kommer ihåg, tror jag. Splash the cup. Thank you. It's splashing. Yeah. Damn it. Thanks. Explosion. Implosion. The bits team. No. I'm losing focus here totally. But again, thanks you guys. Thank you. I never thought that would happen. So now I can mark that. April 26, 2018. Can I jump here now? Maybe. Damn bats. Okay, never have tried this before, but... Ah! Oi! Oh, mother... Yes! But what? What's the name of, in Swedish, it's called Klöver? Klöver. Don't know the English word. It's supposed to give luck in Sweden. Damn sound of this emulator is crap. Have you experienced that implosion on the Ranes? Emulator. Retroachievements for NES. I think the sounds cracking up after the last update. Shamrock, yeah. That I recognize. Yeah, for you also. I started in the Aranes. What are you using? Retroarch? Is there another one? Ah, okay. It's not my setup, it's emulator then. That feels good. I was flipping around with options and things and I... You know... I give up. Sometimes. Damn shite. Never can only work. It's always something. Okay. What to do here? Is it... no? Yes. But is that everything? Got a bomb box. Did I do this? No? No? So you're close to your next 24 stream implosion? I don't get how do it's impressive. I'm thinking about doing a 12-hour stream because the affiliated, what it's called. Now 15 more. I just installed all the modules, but it will mainly use the RAM Eka one. RAM Eka. Don't get it. Or is it a misspelling? Yeah, of course. Of course. But I start with the 12 hours, I think.
24, it's awesome. Bombbox. That's everything, I don't care. Apparently. Nej. No. Floor. No. Jumping boots on. Damn, I jump high now. Down. Okay. I of course run. Now I see it. I tried Genesis 1 Mega Drive, but it's only freezes. Does it work for you guys? Yeah, me too. For the NES, I mean. Yeah, it just crashes. Ah. But it's the same for this NES. I can't get a good fit on the OBS. I try to click in TV ratio on that shit, but it doesn't work. So I have not full screen on it now, on the other computer. Other screen on it. It can never be just simple and work. That's life, I guess. Okay. Tell me how you did that. How did you do that, Frenor? Have I been in here? Taking the wrong shit that I have opened. Must be something here. Maybe I've already been here and done shit. Did you solve the Elgato thing, Frenna? That USB 3 shite? No? Then, okay. Yeah? Okay. I need to find that room where I can go up the ladder. Can't remember where it was. Oh, damn it. Doing Al-Qaeda on myself. Not good. Not good. I think I'm gonna jump to hell with these shoes here. And try. It's good to have these jumping shoes here, I think. But, YOLO! Where are you, damn? Got to get my foot after my ass first. Yeah. Och thumb. Tummen I röven, eller foten. Yes, I know what you mean. Stop it. Okay. Yes! It's going bad.
Thanks for that. Can I jump here? Yes, I can. Yes, we can. Obama speak. Shut the hell up. That's ridiculous. How should I? I think. We go here. Come on. Hey. Jumps too damn high with this, I think. Why do I wait on that when I can? Oh, I think I should go back more to the beginning. I think I can use the hammer of justice and break the ceiling and use the ladder. I think. Yes. But where was that? Don't remember. Oh! Damn, it's many birds. New music, yeah. I'm in trouble without glasses. Do you have any? Nej, jag kan inte hjälpa på med det. Och inte här. Wrong place. Oj! Vilka små birds in här. Det är birds everywhere. Maybe. So what happens in the weekend, Nora? I'm gonna go to my sister's 45 years birthday party on Saturday. That will be fun, I hope. You never know. Probably gonna miss Mario Kart. Okay, now I'm here again. Was it here? Yes! Not take. Landar. Just go the wrong way or what? It's a bit confusing with this game. Them arrows and how the character are turned. I never look, so I go often wrong. Hammer of Justice. Nothing here, but look for a transceiver. What? Got it with the glasses then? Maybe? No?
No. Did I hit you? I think I hit you. Yeah. What the? What? New place. Dinosaurs and shite. These damn bats, I fucking hate them. The respawn is ridiculous in this game. Game start. Right place. Up. And I go here. No point. Damn Batman. Bombs. Hup. Speed run strats. Or not. Oh damn it. It's eruption. Oh. Fucking kidding me. What the hell? Glasses. No. Tools. Hammer. What? Hit. What? Okay. Oh. Yes. Ah, oh, inga nycklar. No keys again. Hell. Farm keys again. Need to abandon another poor child. Be right back. That's called suicide, I think. What the hell? Stop it! Okay, that went super! Why the hell does it not go away? Damn bats! It's what the hell? I take too much. Okay, we need to kill the damn bats to get the key. Come here. Don't do it! Come on! What? Kidding me? Asshole! I need other enemies than those damn dragons, or what the hell did it call? Blues, right? Can call that. Give me keys. Blues. Where's all the spooders or snakes? They're all kinda to kill. We go. Please get out. Hellfall 6 Goonies
to meet Annie. My 6 Goonies. What? New place. Maybe I can farm keys here. What? Yes! I have no damn life. Give me life, give me life. Give me life, give me life. Thank you, asshole. Still have the keys and we go back to save that poor. If I survive this shit. Ah! Oh, thank you. Oh, do I not take... What the hell? Ah! Damn it. Wow, wow. Oh. Just run, dude. What? Stop it. What? Now, I'm gonna die. Knew it. What the hell was that? yeah, we got it. It should not be easy. It should not. Was it here? Find keys over here. It's not going good now. Not going good. The hell did that mob take? Okay. That one more time. Ass. What? Ay, ay, ay. A kiss! Hey! Bombs away! A kiss! Respawn them, asshole. Damn Spoodle respawns faster than I don't know. You respawns. Blang Bella. Come on. Det är okej, for God's sake. Take a heart too. No keys from the bats. What? Yes! Please don't die now. What the hell did I do? I'll kill myself again. This is hard, this stage. I don't have that.
Restart, royal key. Yes, royal key. Was it here? Please. I think it was here. Hammer! Yes. Yeah. Chunk Chone Lawrence. Lander. Go. I think we have one Goonie left. Whoops. Eat shite. What the hell? Go in the fire. Come on. Ah! Gonna take the jumping shoes. Hey! Let's go, man. Okay. Hey, volley, blah, blah, so on. Now we're here again. Fast snakes here. Very, very fast snakes. Al-Qaeda again. You press up and B, you drop the secondary weapon, and that's happened by mistake. What the hell? Fuck, det var goda. No. Should I go here? Don't know. This is a new plan. I don't remember this at all. I should don't go that way. spoolers. Oh! There's a door. Oh! Is it closed here? What? I want to go into that door. Why the hell did I go here? Suicide squad again. Can we make it? Yes, we can. Go in. Okay. You got a magic locator device. Okay. New place again. Oi. Ghost and shite. What the hell is this? Go, man. Ah. What? Okay. What? I'm so dead. Ay. Good luck, dude. Thank you. Okay. We are quick. We can. Fight! Thought I could jump there. Hell.
Okay. Ah. What's up? What the fuck? New place again? Damn, I'm confused now. Queen. No. It. No. No candle. I want a hammer. Yeah. No. Must be there. What? Hell, nothing. Nothing. To me. Mean. This is Konami man. I'm on your side. Hold out. Hold out. Not cool, man. Oh. Wait. Jump it. Jump it. Yeah. Some spoolers. This can't die, or what the hell? Oh, yeah, yes, yes, I can! Hey! What? Attacking, mother. Oh, stop it. Yes! Past the loop. Take forever. Giant. Oh, no. Shit. What we got? No bombs, okay. What? Hearts. Another room with nothing. I go fucking crazy. Am I wrong? Or is it that I must save all the Goonies and I meet Annie in some of these rooms? Maybe? Don't remember. Ah. Okay. It. Lador. Go. Take. You have firebox. Nothing. Hammer. Nothing. Hammer. Hit. Two. Okay. Mother. Mother. Asshole. Mother asshole. Okay. A few. I'm at.
Some sugar. Yeah, how the hell? Do I die with this shite? Is it? Damn spooner! Please just die. Been here, I think. Yes, I've been here. Not a shite. Not a shite. But why? Damn birds, bats. But in there, it was a room with nothing, I think. Jump down. Go in. It must be something here. What the hell? Strange. I cannot accept this. Candle. The hammer should be the first shite. Okay. And I was... Yes, I was back there, I think. It's so bad sometimes. Hej! Här jag var, gott skull. Damn it! I'm coward. Damn, Jojo is shite. Fuck off. Suicide. Nice. That's a good feeling for now. All the kids are sleeping. Jumping boots on. Was it here? No, it wasn't here. Damn it. You don't start exactly where you die. Well. But... Here, I don't think this is right either. Well, I was... Stop it. Vad hell är jag går... Can't remember. Can't remember a shite.
Oh, so frustrating. So frustrating. Oh. Just go, man. Go, man. There's a crack in the floor, I think. And this is the wrong damn place too. Yes, it is. How the hell do I come back? Damn it. Starting to get real hard. I can say. What? I'm gonna bomb your ass. Do I miss something? What? Stupido. We like his. Should I just go? Yes, I should just go. I can't get back. What the hell is this? Was it here I was before? Maybe. Yep. Okay, I don't want to die on this damn snake. Inner peace. Damn keys. Need to find keys. Can I go? For fuck's sake. Does it respawn here? What? Please respawn. When I want the enemy to respawn, then they don't respawn. What the damn it. Do you go here? Okay. Why not? Yes. It's Metroid all over again. And I farmed life and missiles. Yeah! But dare go this way? We do it, man. And please don't just be a clue. Because that... Okay. Here it was the hammer. Yes.
Nothing here. What the hell? It was a little better. Yes, it was, but I like this too. But it's starting to get a little frustrating. Metroid 2. No map on Metroid. That was shite. Thanks God for the internet. YOLO! Okay. There we come out from. Can we use this? Two hits. Nice. Oof. The bats. I hate the bats. Okay, let's go up. Up, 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 up. Up. Not the right time to klia det ansiktet. Kan du säga? Har vi varit där inne? Fel håll! Kiss! Don't remember. Okay, we are here again. In your face! Was it a door back here? Can't... This one or... Ass wipes. Not good. Asshole jumps. Oh. Wonder if something I'm missing there. Must be. Where did I go? There was nothing. Something here. Here's a door. I don't think I've been here. Ah! Or have I? What? Did I come here? Don't remember. Can't remember. No, not candle. Hammer. No. Yes. Yeah. Exactly. I've been there. But what is this? Don't get it. Have I been here? Here I am. It must be more in here. Damn it. But how did I go up? Don't remember. Can't remember. Was it here? No.
Was it once time and ever more? What the hell is happening? Don't get it. Don't get it. Ah, okay. It must be more here. It cannot just be that shite. Oh, I don't like you. Be gone, pest. Did I go back? Stalking me, that dude. I don't like it. Think I was here. Another warp zone. Okay. Help on 6 Goonies. I know that you ass wipe. Oh, where have I been? What? What? It drops very little energy in this game. I don't like it. Ah, nah. Kommer du samtidigt? Asswipe. Get away. Ah, for. Okay. I think this will be lost. Lost continue this Thursday. Tomorrow it's Friday, that's a good thing. On with the jumping boots, dude. Ouch, that was onödigt, as we say. Clan is down there. Did it even see that snake? Ah! The suicide squad. Man, what the hell? Go in. Now we're here again. This guy hurts a lot. Gotta check this again. Turbo! What is this place? I don't think I've been here. New place. New place hype. Place hype. Waiting on my damn. What the hell is? New place hype. I started to lag out the hell. Okay. What? What the hell? Something here. Two. Okay.
justice. Yes! I'm down. What? I have killed you. Thank you. This. You got a bulletproof vest. Okay. Okay, that's good, I think. Then I can start at the Secret Service. That's everything here. Yes, it was. Yes, it was. Protection, yes, protection. Yeah, I can't. Okay, we can go down. Stop being so bad. Oh, I come from that ladder, okay. Much confusing. Just go, man. Oh, no, I can't. First. Protection. Would be nice to find the last Goonie. No glasses. Hit, no. Down the floor. Yes. New water level. New water level. Okay. Why not? We can try it out. What? Isn't it there? Okay. Stop it! Yes. If I got keys. Yes. Much good. Damn, focus. Thank you, Mikey. You are great. I'm great. Oh, damn great. See how great I am now, I don't know. Can I? No, I can't. Guards! Go in. It was a short water level, I'm so appreciate it. Tools. Oi!
get the hell. Can I do it? But okay. This is hell. Can you please jump away? No, you can't. Okay, all the kids are found. What the hell do I go now? I don't remember. I don't think I should go. Here I was. Here I was. There was nothing. Jumping boots. Like hyper. Yes, yes! Pop! Was it... Here we go out again. Run, dude. This again. Right. Ah, can I jump out? Seriously? Where do I meet Annie? That's a very good question. Don't remember that. Don't remember. Back to confuse mode. Oi. Oh, fuck off. Fuck off. What? I went for it again. Oh, that was... That was closer. Stop it. Hey! Come on, dude. Damn bats.
Don't like him. Bing! In this floor, yes, there was. Was it here? I can't remember. But I've been here, I know. Damn ladder. Was it the Goonie here? Don't remember. The firebox. Right, I think. In your face! Nothing. What the hell? And we are out and bicycling, as we say here in Bidan. Ouch! Okay. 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 Yeah. For days, he has nothing. Oh, yes. Okay, it's 9 o'clock. That means I'm gonna to turn off the stream. And umgås with my wife. Umgås on English. Talk to my wife. Respawn here. No. Save this shite. Hotel save state. Save state. State 1 saved. I don't think it's so long before I finish this game. I think. I think. So put a follow if you want to follow me and get notifications.
Otherwise, I think I'm gonna stream on Saturday. I'm going on a party, but maybe when I come home, I'm gonna play some Mario Kart online on the Switch with some beers. Thanks for watching. Have a good one. Bye.